Seglarhotellets brygga ska snart väntan vara över för alla som vill ta sig en sväng om efter dagens äventyr på sjön. Så då ska vi se, klockan börjar närma sig 3 och det är ungefär då vi ska starta. Vi ska se om vi har fått ljud från ljudteknikern och grejer också. När man startar After Sailen så måste man börja med lite lugnt som så många människor som möjligt kan fastna för och känna igen sig i. Så vi ska se vad vi ska börja med för någon myspis idag. Det hörs lång väg att DJ Hongel har rutin på grejerna och kan linda publiken runt sitt lillfinger. Med sånt här strålande väder så kommer det vara med lätthet 1000 personer på den här bryggan. Så det är svårt att föreställa sig hur laddad man blir. Här kommer det vara sån mega röj om en halvtimme. Titta, vi har ljud! Hästen är igång, mina vänner! Så det är väldigt, väldigt intensivt. Så man kör 7 dagar i veckan, jag gör 9 pass varje vecka. Och det är hårt liv, men det är lika roligt som det är hårt. Live fast, die young. Festen brakar lös och alla har blivit som fullständigt galna. Jag tror att jag har mycket att bidra med och att jag verkligen kan få folk att komma dit och röja röken av sig själva och stå där och säga, vad fan var det som hände egentligen? Många DJs gör felet att de gör det alldeles för svårt för sig. Men inte DJ Hongel inte. 1, 2, 3, 4! Man får inte glömma att mitt yrke går ut på att ta in folk till en nattklubb, vända upp och ner på dem, ruska av dem alla pengar, se till så att de har jätteroligt och kasta ut dem. Det är det mitt jobb går ut på liksom. Ja, det finns bara ett ord man kan säga. Respekt!